I feel like I'm just gonna still get paid. Can I be over?
Jag ska bara ta och hitta dig om du ser jag är med dig nu. Arsalan, har du restat och sett mig? Har du kommit nå? Har du med kärten av dig? Vi har bara idag om vi har en bra salut av samtalen. Jag har en botten.
Thank you.
Thank you.
Okay,
Attention.